Ja, då är vi på Åkerhetsvallen för match. Nu kan inte slösa batteri för att du ska knyta skorna. Bollen nu då. Ja, det är det. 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 Ja, det är det.
Det är inte så
Thank you.
kortet till dem nya på grund av deras ekonomi. Slevordan. Thank you.
kör vi igång igen då. I'm going to go to the hospital.